Klart. Ett. Två. Kör. Då är det väg då V4:ans andra avdelning. Galopp 1, Bambi Fresia till ledningen nummer 2, Star och Infect. Längre utifrån kommer 7, ICU One, som tredje följer 6, Dream Bore. Galopp har det varit för 4, Dogge Sting i starten. Mitt i den första kurvan nummer 7, ICU One, leder följd rygg av 2, Star och Infect. Sedan som tredje häst på innerspår följer nummer 6, Dream Bore. Framåt först i andra spår, favoriten 9, Nepals Birdie, som finns som fjärde häst. Som fjärde på innen följer 10, Manito. Vi har det bakom två utvändigt nu då, nummer 10, Manito. 500 meter gick på 17,5. 10, Manito kvar i fjärde invändigt. Fram som två i andra spår, en bit ner, nummer 3, Global Playboy. Samtidigt som nummer 9, Nepals Birdie, där framme kommer upp utvändigt ledande 7, ICU One. Nummer 7, ICU One, behåller ledningen med 9, Nepals Birdie på utsidan. Då går nummer 6, Dream Bore, ut i andra utvändigt, i tredje utvändigt och 3, Global Playboy. Passering 1000 meter, kilometer tid 16,5. Ut på slutrundan, nummer 9, Nepals Birdie, tar över från 7, ICU One. Tredje invändigt, 2, Star Infect. Först i andra spår, 6, Dream Bore. Andra utvändigt, 3, Global Playboy. Som tredje häst i andra spår, 11, Chase the Ace. Vi har i fjärde invändigt, nummer 10, Manito. Femte på innen, 8, Ryggornas LL. Sedan avslutar nummer 12, Squalo OM. Ut på den sista bortre, nummer 6, Dream Bore, pressar på 9, Nepals Birdie, har grepp i andra spår när vi passerar 1500 meter på kilometertiden 16,5. Det är grepp för nummer 6, Dream Bore, som är på väg att ta över från 9, Nepals Birdie. Nummer 6, Dream Bore, in i slutsvängen i ledningen, fram där som 2, 3, Global Playboy. Men det är 6, Dream Bore, som leder av mindre än 400 meter kvar. Som andra häst, 3, Global Playboy, lucka till de övriga. I tredje spår försöker nummer 11, Chase the Ace, som galopperar långt ner i kön. Det är nummer 6, Dream Bore, som leder när klockan ringer. Där bakom skuggar 3, Global Playboy. 6, Dream Bore i ledningen, 3, Global Playboy ner på stretcherna. Kommer hastigt längre ut också, nummer 10, Manito. Nummer 10, Manito, eller 3, Global Playboy. Det står mellan dessa båda, det hårdnar till. Det är stenhårt!
Resultat, lopp 3, V4:s andra avdelning. Här var det riktigt hårt i mål med UA-segraren klar och vann. Det gjorde nummer 3, Global Playboy och Jeppe Rask. Tvåa blev 10 Manito, Thomas Urberg. Trea blev 6 Dream Bore, Giuseppe Lubrano. Ordningsföljd 3, 10, 6. Segrande Global Playboy är uppfödd av Global Farm AB Nacka Strand, ägd av Kirsten och Jeppe Rask i Danmark, tränad av Kirsten Rask och körd av Jeppe Rask. Vi hälsar kretsen kring Global Playboy hjärtligt välkomna fram för prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Varsågoda. Jeppe Rask vinner V4 2 lopp 3 med Global Playboy. Grattis. Tack för det. Och den här äger också. Ja, så det är skönt. Hur kom det sig att du köpte hästen? Ja, vi köpte den redan som ettåring och har väl hela tiden trott lite på det, men han har skuffat rätt så mycket, men nu har mamma begynt att träna så det begynt att gå lite bättre. När du åkte ut i loppet, trodde du att du skulle slå chefen då? Ja, men jag visste att han är fin form ham här och Flemings häst har väl lite problem med aktionen. Så det var väl lite en test för att se hur den stod. Så, hade väl lite tro på din. Vad säger du om själva loppet? Ja, men det blev fint för min del. Han är stadig lite orutinerad och förstår inte helt att springa helt upp i ryggen. Men det löser perfekt och han... Han kämpade gott på. Du åkte av banan. Trodde du att du hade förlorat? Nej, jag syns väl att vi var först, men det var väl inte helt säkert. Thomas kom lite långt ut, och det var svårt att se. Men, det var dejligt vi vant. Stort grattis. Tack för det. Jeppe Rask, han vinner lopp 3 med Global Playboy. Nu ska vi få segerflering i lopp 3, V4:s andra avdelning. Här kommer vinnaren nummer 3, Global Playboy, tränad av Kirsten Rask, körd av Jeppe Rask.